Hej och välkommen till Företagarens videoguide. Jag heter Li Jun och kommer från Kina. Att vara företagare betyder att det dagliga livet kommer att se annorlunda ut jämfört med vardagen för en löntagare. Det är bäst om företagandet också passar din personlighet. Mattias, som själv är företagare, berättar mer om hur det är att driva företag. Företagande passar bäst för den som tycker om att vara oberoende av andra. Som företagare är du din egen chef och du får helt enkelt göra som du vill. Det innebär en stor frihet att kunna förverkliga sina egna idéer och drömmar utan att behöva ta någon annans åsikt i beaktande. För att bli en bra företagare är det lämpligt att du besitter vissa ledaregenskaper. Tänk igenom ditt tidigare liv och fundera på om du är den person som ofta hittar på nya idéer, gärna tar ansvar och fattar beslut som påverkar både dig själv och andra. Eller är du snarare en person som mår bäst när du blir tilldelad en tydlig uppgift av andra och vid behov kan få ledning och hjälp med den? Som företagare behöver du kunna fatta beslut som ofta har stora konsekvenser för dig och dina närstående. Och helst ska du kunna fatta besluten snabbt. När det gäller grundande av ditt företag och andra stora frågor kan du få hjälp av en företagsrådgivare. Men i den dagliga verksamheten är det nödvändigt att du klarar av att göra beslut på egen hand. I ett företag finns det ofta pengar som inte är dina egna. Vilka krav ställer det här på företagarens ekonomiska sinne? De flesta människor fungerar på samma sätt. Om det råkar finnas mycket pengar på bankkonto går tankarna lätt till vad man kunde köpa för dem. Det här är speciellt riskfyllt för dig som företagare eftersom det ofta finns pengar på företagets konto som inte är dina egna. Det vanligaste exemplet är pengar som du fått in via försäljning och senare ska betala in till skattemyndigheterna. Frestelsen kan vara stor att använda pengarna till privata inköp, kanske med förhoppningen att du hinner sälja mera och få in nya pengar till företaget innan skatterna ska deklareras och betalas. Det här leder oftast till problem. Du är bättre lämpad att vara företagare om du har ett gott ekonomiskt sinne. Av de pengar som faktiskt tillhör dig själv är det också bra att spara en del för oförutsedda utgifter. Men framförallt behöver man kunna skilja på sina egna och företagets pengar. Att vara företagare kan bli ensamt. Varför är det så? Och hur kan man avhjälpa det? Speciellt om du tänker fungera som ensam näringsidkare siktar du in dig på en tillvaro med mycket ensamarbete. Även om du i din yrkesutövning träffar kunder består en del av jobbet av pappersarbete eller annat arbete som du utför själv. Det här är i sig ingen negativ omständighet om man trivs med att jobba på egen hand. Det kan vara skönt att välja när du jobbar, men också problematiskt om du som företagare tvingas avstå från en del av din fritid. Speciellt i företagets startskede är det vanligt med långa arbetsdagar och möjligheterna till lediga veckoslut och lång semester är sämre. Då går du miste om den tid som du annars skulle använda till att umgås med din familj eller med vänner. Förutom att du själv tänker igenom huruvida du accepterar att eventuellt tillbringa mindre tid med familjen, ska du också pejla dina närståendes inställning till dina företagarplaner. I praktiken kan en närståendes negativa inställning till företagande vara avgörande
både för företagets framgång och er gemensamma livskvalitet inom familjen. Att bilda bolag tillsammans med någon är mindre ensamt än att själv driva företaget. Då kan ni dela på sysslorna och kanske umgås både under arbetstiden och på pauser. Och det kan vara skönt att ha någon att dela alla framgångar och motgångar med. Om du ändå vill sköta företaget helt själv kan du höra dig för om det till exempel finns hubbverksamhet på din ort. Det betyder att många småföretagare jobbar i samma lokaler och har nytta och glädje av varann trots att de inte samarbetar inom samma företag. Att ha ett företag är både en möjlighet och en risk. Vad ska du göra för att lyckas som företagare? Självfallet är det viktigt med en bra företagsidé och en bra produkt. Men sedan finns det många faktorer som spelar in. Ett viktigt kapital inom företaget är kunskap. Som ny företagare ska du sätta tid på att lära dig alla möjligheter, rättigheter och förpliktelser du har. I ett ungt företag är ekonomin ofta bräcklig och en obehaglig överraskning, som till exempel obetalda skatter eller arbetsgivaravgifter, kan snabbt leda till konkurs. Enligt en undersökning som Statistikcentralen gjorde år 2018 upphör ungefär hälften av alla nya företag att existera inom de 5 första åren. Det här tyder på att det inte är så lätt att driva företag. Men det går om du är motiverad, om du har de rätta förutsättningarna och du jobbar hårt. Du passar som företagare om du har ekonomiskt sinne och trivs med att jobba ensam. Att driva företag leder ofta till mera jobb och mindre fritid. Skaffa dig kunskap om alla rättigheter och skyldigheter du har som företagare.